Då är klockan 13.30 och i och med att vi webbsänder det här och vi vet att folk följer det via webben i realtid och även går in efteråt, så drar vi igång. Välkomna, jag heter Magnus Lindgren och är generalsekreterare på Stiftelsen Tryggare i Sverige. Det här är det tredje seminariet i en serie som vi har haft här under dagen, då vi dels har givit en lägesbeskrivning när det gäller brott och otrygghet i Sverige. Dels problematiserat, diskuterat hinder och möjligheter för att utveckla stödet till de som har utsatts för brott och det brottsförebyggande arbetet. Men också nu då avslutningsvis försöker ta nästa steg, för att vi är inga dysterkvistar. Vi vill å ena sidan peka på hur det ser ut, men å andra sidan också försöka bidra till att ytterligare flytta fram positionerna. Men innan vi börjar, några korta ord. Kan jag öppna upp Johanna? Några korta ord. Stiftelsen Tryggare i Sverige, vi är inne på vårt 7:e år. Det är ju en NGO, en ideell organisation. Vi tar inga statsbidrag. Och det vi jobbar för är att försöka hitta nya sätt att minska brottsligheten och öka tryggheten och säkerställa också att de som drabbas av brott alltid får hjälp, stöd och skydd, vilket tyvärr inte är fallet idag. Och vi driver tre krav. Det ena kravet handlar om att alla brott ska utredas. Och vi är bekymrade över den situation som vi har i Sverige idag, där vi upplever att man i vissa fall lägger ner mer tid och energi på att hitta grunder att skriva av brotten, gärna i så snar anslutning som möjligt. Det kan aldrig vara meningen i en rättsstat att man ska lägga ner mer energi på att lägga ner brotten än att faktiskt göra det man kan för att utreda dem. Och det betyder ju självklart inte att alla brott kan utredas, det är ju en helt annan sak. Det andra kravet vi driver, det är att det måste vara nolltolerans mot våld och hot i skolan. Vilket heller inte är fallet, för det är ju faktiskt så att skolan är en av de vanligaste brottsplatserna för barn och ungdomar. Det är till och med den vanligaste brottsplatsen enligt Brå för 9:e klassare. Så där har vi en väg att gå. Och det tredje kravet vi driver då, som har direkt bäring på det som vi ska prata här idag, det är ju att kommunerna måste kliva fram och ta sitt ansvar för de som har utsatts för brott. För det är ju ett ansvar som åvilar kommunen och inte någon ideell kvinno eller tjej eller brottsofficion. Med det sagt
så vill jag också säga att vi kommer sända det här via webben som sagt. Ni kan, som är i lokalen, kan ställa frågor genom att räcka upp handen, så har vi en mikrofon som går runt. Även ni som tittar på det här via webben kan twittra in frågor. Och jag konstaterade tidigare på ett seminarium att det är låg medelålder, och det gäller ju även nu. Alltså förutsätter vi att alla har Twitter. Och då följer ni oss via @tryggaresverige. @tryggaresverige, så får vi lite Twitterflöde. Och det kommer modereras av min kollega Thomas Alskog här. Och avslutningsvis innan vi drar igång ska jag också säga det att den här säkerhetsdagen med trygghet i fokus genomför vi ju tillsammans med säkerhetsföretaget My Safety och med Aktuell Säkerhet och Larmtjänst. Innan vi börjar så ska jag kort sammanfatta vad det är vi har pratat om tidigare här under dagen. Inledningsvis i morse drog jag en kartläggning som vi har genomfört av brott och otrygghet i Sverige. Och vad visar den kartläggningen då? Ja, i korta drag så visar den att vi ser en positiv utveckling när det gäller vissa mängdbrott. Vissa mängdbrott, bland annat bilbrott, minskar. Det gäller även våld i offentlig miljö. Samtidigt så ser vi att tryggheten generellt sett har ökat i många av våra 290 kommuner. Vi ser även att det dödliga våldet minskar. Vi ser att alkoholkonsumtionen bland ungdomar minskar. Positivt, jättebra, rätt, viktigt. Samtidigt så ser vi ju något annat. Och det här, det andra, det är det problematiska. Vi ser nämligen ett nytt Sverige. Vi ser ett nytt Sverige med en ny typ av brottslighet. Rikskriminalpolisen och Rikspolisstyrelsen rapporterar ju att den organiserade brottsligheten har fått fotfäste även i mindre städer och till och med på ren landsbygd. Gängkriminaliteten breder ut sig. Och till följd av gängkriminalitet och organiserad brottslighet så ökar vissa typer av brott. Däribland olaga hot, övergrepp i rättssak, människohandel, narkotikabrottslighet. Och vi har ju faktiskt idag också en situation i vissa områden, även om tryggheten generellt sett ökar i kommunerna, så har vi idag faktiskt no good areas. Jag bodde i USA i slutet av 80-talet, sen flyttade jag hem till Sverige och började plugga kriminologi, för jag är ju forskare och för detta polis, det är min bakgrund. Och jag kan lova er, jag hade blivit inspärrad om jag 1990 i Sverige hade börjat prata om att vi skulle ha no good areas. Jag hade blivit avstängd av professor Sarnecki på kriminologen om jag ens hade tagit upp det. Men idag är det en verklighet här. Vi har en verklighet i vissa av våra miljonprograms- och förortsområden där polis och räddningstjänst inte vågar åka in, kan åka in utan omfattande förstärkning i vissa fall. Ibland kan det vara svårt att se och skede när man är mitt inne i det. Och det vi menar det är att vi är inne i ett sånt här skede nu som många kan se för att det sker just nu omkring oss, nämligen då att den organiserade brottsligheten har fått fäste, gängkriminaliteten. Vi har ett nytt Sverige med nya utmaningar förstås för polisen, men också inte minst för våra kommuner. Och en relevant fråga i det sammanhanget är ju då också, vilken förmåga har då kommunerna att förebygga den här typen av brott och hantera konsekvenserna av det? För att besvara den frågan presenterar vi idag också en ny kartläggning av det lokala brottsförebyggande arbetet i våra 290 kommuner. Och tyvärr visar den kartläggningen då inte bara att det är nya utmaningar som vi står inför, utan också att kommunerna i stor utsträckning saknar förmåga i form av resurser, i form av kompetens, i form av utbildning, i form av organisation, i form av riktlinjer och så vidare, för att hantera det som sker idag och framförallt för att möta det som vi ser framför oss. Med andra ord, en mycket allvarlig situation. Något som vi också har pratat om under de här seminarierna. Och eftersom vi då hela tiden värnar om att inte vara några dysterkvistar och i den meningen bara peka på det som inte fungerar,
utan att hela tiden ge förslag till hur man skulle kunna arbeta på ett nytt sätt, så presenterar ju vi då idag också ett nytt nationellt brottsförebyggande program för de kommande åren. Där vi skissar på en helt ny organisation för polis och kommun. Men innan min kollega Karl-Åke Pettersson presenterar det här nationella brottsförebyggande programmet med brottsdrabbade i fokus, så ska vi få en liten internationell utblick. Och det passar ju väldigt in då, väldigt bra in att kommissarien Johnny Lind och jag, vi har varit i två debatter tillsammans här. Och framgångsfaktorerna som Johnny Lind från Västerort har lyft fram, det är bland annat erfarenheter från Göteborg, där man jobbar bra i många stycken. Det är erfarenheterna från Järva, där Johnny själv finns och verkar. Och den tredje pusselbiten i det här som Johnny har lyft fram, det är erfarenheterna från Holland. Och därför är vi extra glada att ha en vän från Holland här, nämligen kommissarien Marcel Sethoven från Amsterdamspolisen. Vi har besökt Marcel i Amsterdam ett flertal gånger, där Marcel och Amsterdamspolisens vägnar har varit värd för oss när vi har tillsammans med Lunds kommun och många andra besökt för att få lite nya idéer. För att se hur man kan angripa brottsligheten, förebygga och stödja de drabbade. Marcel har också precis varit med oss till New York, där vi för fjärde gången har varit och studera hur man i New York har lyckats minska brottsligheten med 80% under de gångna 20 åren. Och vårt budskap, det kanske är lite politiskt belastat, men det är ändå yes we can. Det går om man vill, hörni. Och det är det vi ska beskriva här idag. Men först ut så har vi bett att Marcel ska ge oss en presentation och få en liten inblick i hur man ser på de här frågorna ur ett holländskt perspektiv och möjliga framgångsfaktorer. So please Marcel, the floor is yours. You have 30 minutes and then we have a discussion later. Thomas, hur är det med Twitterflödet medan Marcel får på sig, är det något Twitterflöde? Det är igång. Det är igång, okej. Okay. Jag saknar frågorna. Inga frågor ännu via Twitter, ni är lite dåliga på att ställa frågor där hemma, men vi har ju inte börjat ännu. Is it working? It's working. Yes? Yeah. Good. Thanks for the introduction, Magnus. I understood only a couple of words, and then the English words. I'm going to explain you something about the Dutch situation, how we organized in the Netherlands, and especially in Amsterdam, community policing. But first, in a nutshell, something about me. My name is Marcel Sethoven. I come from the Netherlands, and I worked for more than 25 years at the police force in Amsterdam. I've done all the disciplines in the organization, and now I'm community police at Visor. Besides my work in the police force of Amsterdam, I run a lot of community police projects all around the world. And one of my one of the projects I'm the most proud of is the one in Cape Town, South Africa. It's almost impossible to organize in there a reliable police organization and community policing, but after 6-7 years we are still making progress with that, and even in Cape Town we have at this moment 15 community police officers. So this is something about me. I'm also a trainer at the Dutch and at the European Police Academy. Something about community policing in the Netherlands, and I start in a broader context and then I go back to the community of Amsterdam. The Dutch National Police Organization is even as your Swedish police at the moment in a reorganization. And we started with our reorganization the 1st January of 2013, after a couple of years of preparations, of course. And what we see now is that we reduced the numbers of units, the numbers of regions from 25 to 10 units. And I work in Amsterdam, and Amsterdam is the smallest unit of the Netherlands, but we have the largest number of crime and we have the most police officers, as you see. In the Netherlands we have 66,000 police officers, in Amsterdam we have 10% or most of them, 6,000.
3,000 they wear a uniform like Johnny, and 3,000 are in the support departments. Of the 3,000 police officers in the Netherlands, of in Amsterdam, we have 228 community police officers, and I explain you later on what the difference is between a regular police officer and a community police officer. But first, it's important when you start with something new, and I saw it in all the countries where I run the project, is that it's important to have a vision. What is the way, what is the direction where we wanted to go to? And how are we going to do that? And that's our mission. For community police officers, we have defined four couple of words about our mission. And in the Netherlands, we have, of course, for the whole organization, a bigger mission and vision document, that's the Police Evolution. I explain a little bit more about this mission document also later on. But for community police officers in the Netherlands, it's important that it is about the police and it is about the community. Community police officers are part of the community. They are involved with the community. One of the biggest and most important thing of community police officers is knowing and being known. I show you later on what the power is, what the network is, but it's so important to know who your citizens are in your neighborhood, and it's also important that the citizens know who their community police officer is. We work in smallest units. Later on I explain you how small it is. And our community police officers are responsible for safety, livability and peace. And later on I also explain you what we mean with the word peace. But this is our vision. And how we organize this is by having community policing. Our neighborhood directors, that's in the Netherlands the name of community police officer, they take care of safety, livability and peace in their neighborhood, and they are also responsible for that in the neighborhood. Neighborhood directors, because they are constantly directing. They are the spider in the web, the spider in the network. I explain you some definitions, and I have to do it a little bit in a hurry because I only have 20-30 minutes, so I have to do it in a nutshell. So if you have questions during my presentation, feel free to interrupt me. I explain you something about the size of a neighborhood. I explain you what, in our perception, a neighborhood director is, what community policing is, because every country has its own definition of community policing. We also have our definition. And I tell you something about the instrument, neighborhood directing. But first, to start with the neighborhood. What is a neighborhood in the Netherlands? Neighborhood for a neighborhood director, for a community police officer. You can compare it. I don't know if it's the same situation as in Sweden, but in the Netherlands, a family doctor has 5,000 patients. I don't know how it is in your country. I think it's 1,400 or something. 1,400, okay. In the Netherlands, it's 5,000. So we took that scale with the numbers of citizens, the number of inhabitants. So every community in the Netherlands has 5,000 citizens or inhabitants. Some are a little bit larger, some are a little bit smaller. We also have one neighborhood in the city center of Amsterdam with one inhabitant, and that's the central station. Every day we have a lot of commuters, a couple of hundred thousands per day, but there is only one living there. We have, as I mentioned before, 228 neighborhoods, and we are covering with all these neighborhoods the whole region. So there is no address in the Netherlands, there is no address in Amsterdam without his own community police officer. And it's for you as citizens very easy to find out who your community police officer is or neighborhood director, because you can find him or her on the internet. And we also try to find out that we have different community police officers with different backgrounds. We have them of all the nationalities working in our police organization. So that's important for some areas where we also have our problem areas. And sometimes it's better to have a community police officer with the right
context, with the right background, with the right culture background. By having a community police officer in the neighborhood, we have the knowledge of almost all the target groups, several target groups in that area, in the community. A criminal has to live somewhere. They always live in a community. We expect of our community police officers that they know who the dangerous people are, that they are sometimes even in contact with them to monitor them. Our community police officer, and that is what I understood of your presentation, the introduction about competences, I think, is the word I picked up. We also asked something special of our community police officers in the Netherlands. The big difference with a lot of countries just in Europe and the rest of the world is that most of the time they start with junior police officers in the role of community police officer. We did the opposite, because we think this is, in the meantime, one of our most important pillars of our police organization. So our former chief of police, he wanted to have in that time the best police officers to do this function, to do this role. So we are searching for senior police officers with at least 10 years life experience and with at least 10 years experience within the police organization. When you have the experience, it's difficult to become a community police officer because you had to fulfill a training at of 1.5 years where you learn the special skills, the special competences. For your to mention some examples, we learn them about sociology, criminology, problem solving, and so on. It's a training of 1.5 years, 1 day a month, back to the police academy. It's working and learning all the time. Our community police officers are commonly competent. They are wearing a uniform, even as Johnny Lynn does. We use firearms. The community police officers, they write fines. They do everything as a normal police officer do in the community, but they are the community police officer, of course. To be honest, writing fines and those kind of things is this part of the work, because later on I show you that the most important task of a community police officer is to avoid problems, to get in front of the problems. So it's not necessary, if you do your work in the right way, to write fines at the end. It's a full-time job. That is also important, because when you want to build up a network in your community, that takes time. It takes time that the community needs to know you, and it also takes time to know the community. So that's the reason that we took at least 4 years to stay in that community, with a maximum of 6 years. And do you know why we have organized a maximum of 6 years? Is there anyone who has an idea about this? This thing, 6 years. After 6 years, you get too much involved with your community, and then corruption, that's not the right word, but it's a little bit slowly getting into that. That's maybe on its way. So after the 6 years, we remove all the community police officers to other areas, including other networks. So we want to get them out of their comfortable zone, about the comfortable network, and we put them in another network. In a lot of countries, we have in the police organizations constantly discussion about overtime and when you work in the weekend, when you work at night. We expect of our community police officers that they are in the community, in the neighborhood when needed. So we gave them a financial bonus. So we have no discussion about overtime and those kind of subjects. We also give them a computer and an organizer, so that they can also do their work at home. We expect of our community police officers that they are in charge, not in the neighborhood, but we can reach them 24/7, even at night if necessary. In my time, when I was community police officer, that's 4 years ago, I've been phoned a couple of years at night. And when they phone a community police officer, it's necessary to get from your bed to the community because you are needed there at that moment. And that's what we do.
Our community police officer are they have the rank of inspector. I don't know exactly how it works in Sweden, but in the Netherlands, inspector is the highest operational rank. Kommissarie motsvarande då ett svenskt perspektiv. So, other definition, the focus community policing. This is the reason why I'm not a supporter of PowerPoint presentations, but most of the time we have too many texts on this. But in here, almost every word is important, and hopefully you can read it also at the backside, and I can also copy my presentation to the people. It's no problem, so I can copy it to all of you if you're interested. But what you see in here is, and I will read it, that our community police officers are not only concerning about crime, they are also concerning about nuisance and feelings of unsafety and fear of crime. That is the subjective part, what we mentioned. Not only the objective part, the numbers of crime, but more how do the people feel in their neighborhood. That's for us as community police officers sometimes more important than what the numbers says. Of course we pay attention to numbers, but the subjective part is more important because it's about you and how you feel in your neighborhood. In here, the police force try to prevent problems in association with other parties or to solve problems. And I think this is the most important sentence. This requires a preventive approach and a proactive way of thinking. And we are constantly busy to reducing the distance between citizens and other organizations. Definition of neighborhood directing. That is the last definition, I think. Neighborhood directing is the instrument. It's a process in our organization in which citizens, the police force and partners structurally cooperate to relevant issues in the field of livability and security in the neighborhood. And livability, leefbaarheid in Dutch, is that subjective part. Anchor points of community policing, of neighborhood directing, is that we started in the year 2000 with this process. And we're now in 2014. And after 14 years of having community policing in the Netherlands, I can tell you this is one of the most important pillars in our police organization at this moment. The role of the community police officer within the police organization is very, very important. If other departments want to organize an investigation or to do something in that neighborhood, they're always consulting the community police officer. They also work in a multi-ethnic environment. Later on, I show you that we have 177, 118 nationalities in the city of Amsterdam. You had to cope with that. You had to deal with that. So that's sometimes very difficult, because also in Amsterdam, actually we don't have at this moment no-go areas, but a couple of years ago we also had in the western part and in the southeastern part no-go areas. That changed now in this time because of the investments of community police officers with their whole structure of networks of other parts. And networking is an anchor point. If I tell you that in my cell phone, after 10 years of being community police officer, I've started outside the city of Amsterdam, and my second neighborhood was nearly close to the city center of Amsterdam, where I was community police officer. In almost 10 years being community police officer, I collect more than 1,400 contact cards in my cell phone. This is my network. And I'll show you later on a small amount of my network. For us it's important, and this is also a thing, a subject, what I constantly as community police advisor explain to our colleagues in Amsterdam, is that it is important to find out and to know why we are doing the things the way we do. Then you get some theory. Two theories are in the Netherlands very, very important for community police officers. The first one, and I think this is a typical Dutch one, that is our security chain, Veiligheidsketen
in Dutch. And you can see that the chain, it has five chains. If I ask my colleagues, if you want to show me what is your position into this field of safety, they always tell me, most of the time tell me, that, okay, I think as police organization, yeah, we are in here. And that's a pity, because if we are constantly operating on this point, we are always too late as police organization, because the crime happened. So the big plus, the most benefits we can earn at the left side of the security chain. And that is before prevention, it's proaction. The other theory, and maybe that's the other one is more well known, that's the broken windows theory. Have you ever heard of it? Broken windows. In a couple of words, a dirty environment triggers dirty people to do dirty things. That's the broken window theory. And if you can avoid that, and if you can pay attention to the smaller issues, that's the most important element of broken window theory. If you pay attention, for example, litter or using alcohol at street, if you pay attention to the smaller issues, you can avoid the bigger forms of crime. I can tell about this theory hours and hours, if you will. Our population, if you want to make a comparison, compare it with your society, the population in the region of Amsterdam, for example, the smallest region in the Netherlands, we have in our region 1.1 million inhabitants, and as you see, we have almost 25% youth, so we also have a lot of youth problems. As I mentioned it before, by having a lot of youth and a lot of nationalities, you have a dynamic area with a lot of problems. And in the Netherlands, a couple of years ago, more than 50% of the newborn children were member of an ethnic group or having an other background and not a Dutch background. And we have 2,600 citizens per square kilometer. And I don't know if this is loud and clear. I have no idea how it is in Stockholm or in Malmo, for example, but by having such a lot of people in a small area, you have a lot of problems. I don't know if this is relevant for you, but we work in four districts, and because of the reorganization, we are reducing our departments from 32 to 17 departments. So that is a little bit one of my worry points. I'm worrying about this. Most of the time when you see when police organizations are reorganizing, they create distance between the police and the community. And by having community police officers, I mentioned it before, you can reduce that distance. That is what we do now. How did we divide it? You can see we have in the District North, for example, 9 police departments. And in all the police departments, we have total 55 neighborhoods. And if you count all these numbers, you will see that you have 215 neighborhoods. And I told you before that we have 228 community police officers. It's also possible to work in a duo combination in one neighborhood, 50% this part of the week and your colleague 50% of the other part of the week. Police department divided in neighborhoods. Now, every neighborhood has its own neighborhood director, and there is a difference between large and small departments. As I mentioned before, the central station in Amsterdam, that's a small neighborhood with a lot of movements. But outside the city of Amsterdam, we come in the areas where the farmers live, and you can imagine that the areas are much, much larger. But we constantly keep that 5,000 in our minds. Here are limited, summarized lists of our partners. By having 1,400, you can imagine that I can make this row much, much, much more longer. But what you see is the most important partner is the local government, is the city of Amsterdam. And the city of Amsterdam, for example, is divided in
different departments, the same as the city of Stockholm or other cities. And in every department we have our own network. We are connected to schools. We are connected to the principals of the school, to housing corporations, and so on, and so on, and so on. We also have our contacts with all the owners of the hotel, restaurants, and bars. And especially in this period with the World Championship in Brazil, this generates a lot of problems in the city of Amsterdam as long as we are trying to be the number one. So you have to organize something and to negotiate with all the owners of the restaurants and bars and to find out a common goal, common interest, how to get in front of the problems. And sometimes, especially with restaurant owners and bar owners, it's difficult because it's about all about money. They want to earn money and we have another interest. But most of the time we cope with that. We cope with that. It's what we do negotiating most of the time, and in the Netherlands we name it the Polder model. I don't know if you've ever heard of it. We try to find somewhere to get to each other in the middle. The results after 10, 50 years community policing in Amsterdam is that community policing is accepted by the rest of the police organization and partners. And this is important because when I started in 2000 by being a community police officer, the rest of my colleagues, they won't take me took me serious in that time, because community policing was a soft kind of policing. It was not the real work, it was not catching thieves. In the meantime, it's the most popular job in the police organization. If we have a vacancy, more than 20, 30, 40 colleagues apply for the job if possible, because they see now that it works and it's serious. Also the same for our partners. In the beginning it was trying to find out who is this community police officer, what can we expect of him, what are his powers, what is the limit. Now we are also completely accepted by the rest of our partners. We are contact persons for all the networks. If you ask our citizens who is the chief of police, most of the time they maybe mention the chief of the district of Amsterdam, of the whole city, but they have no idea who is the chief of police of that community. But they all know, most of them, who their community police officer is, because they are connected to him or her. We are the organizer in the outside world. I think it's in Sweden the same, that at Friday afternoon at 4 o'clock all the departments close the doors. If you want to have some activities from the city of Stockholm, for example, it's difficult to find out who to contact and how to organize it. The police is always there. If we have to organize something at night or in the weekends or during Christmas Day or New Year's Eve or for example, it doesn't matter what, we are always there. We are always in the community. We have our network also into the city. So for us it's impossible to get that person from the city out of his office, out of his house, and do something in the area what is necessary at that moment. We also generate less reports because we get in front of the problems with our model, and also less emergency requests. And in the meantime, in 2010, we started with the next step, and for us that's focus-led community policing. By having this instrument community policing, that's one, but now after a couple of years, we try to bring more focus and try to find out, okay, pay more attention to analyses, for example. If there is a problem, normally we react if we find out a solution, and most of the time we have to come back the next month of the next year because we didn't find the cause. And what we expect now, and that is the focus led, is that we're more focused now on causes of problems. I think this is one of the last slides. The future of community policing in the Netherlands. A little bit about assurance and how we organize this. Community policing is important for the Dutch police.
And it's a strong principle and a strong process. As I mentioned it before, we have in the past we had some reorganizations before, and during that reorganization, community policing, we had that before in the 70s and in the 80s, it failed because it was not strong enough. Now we are reorganizing, and what you see now is that the principle community policing is strong, and it is so strong that in our police law, because we have also Dutch police law, it was written in 2012, just before the reorganization. If you notice Article 1 of our police law, you can see that in our law, two functions are mentioned in our law. The first function is the role of the chief of police. It's important, I can imagine that. It was also with our former police law. But the second one is the community police officer. He is mentioned by law. So this gives us the power to build this up the next few years in the future with support of all our political parties, with all the leaders, with all the decision makers to let this go on. It's mentioned by law. I've also mentioned this book. I don't know if the Swedish police has a mission and a vision document. Maybe you know, Johnny. But since 2007, before that time, it's amazing, but of its strength, but before that time, we had no clear vision. We had no mission. And since 2006, 2007, it's written in this book, and it's mentioned, of the name is Police and Evolution. And we have in this book mentioned 10 points on the horizon. And of the 10 points on the horizon, 3 points are focused on community policing. So also in our mission and vision, it's assured. These are some pictures of our community police officers. I've explained you something about the last 10, 15 years of community police officers of neighborhood directing in the Netherlands and in Amsterdam. Something about community policing in the future. I want to thank you for your attention. And if you have any questions, feel free to ask me after this moment, I think. Thank you. Thank you very much. Thank you. So, get in front of the problems, that's what's it's all about. Maybe we have some questions here. Yes, can we have a microphone, please? A few questions, and then we will continue the debate, but you will be here afterwards if you have some more questions, and you will also be here tonight, and also if you have some more questions in the debate here afterwards. Okay, please. Yes. My name is Dan Rosen from Sweden, Lausanne, Sweden. I have a question. This organization has not been running for a long time yet, but have you made any measures, or have you identified any field that you have success? Yeah. Very good question, because it's difficult to measure subjective elements. How do the people feel? We have a fantastic partner, the city of Amsterdam. The city of Amsterdam is the city of Amsterdam is monitoring and is measuring constantly our activities, especially on this field. And if you go on the website of the city of Amsterdam, www.amsterdam, you go to statistics, something like that, you can find out a screen with which is actual. It shows the actual numbers of crime per neighborhood, and it shows also the subjective elements also per neighborhood, sometimes on street level. So we're constantly measuring and researching how do the people feel, are we busy with the right subjects. Sometimes there is a difference between objective and subjective, as I mentioned before, but we see progress in that, and we also see that we are doing well actually at the moment. So we have one more question here, but when you change the microphone, I can ask you. Just a few weeks ago, we visited the NYPD in New York together,
So do you see any similarities between how you work and how they have done this successful work in New York and been able to cut the crime rates with about 80% during the last 20 years? Yeah. I've seen similarities and differences. And it all started, the idea of community policing in the late 70s in Chicago, in America, the US. What I saw is that they have community police officers at every police office in New York. And we have met a couple of them. The big difference is that in the precinct where we were a couple of weeks ago in New York, that's an area with 100,000, 120,000 citizens or something like that, and they had two community police officers. Mm-hmm. So I was asking them, okay, you are community policing, how do you serve the community? How is it organized? What he told me, and it was all in a nutshell, of course, is that they are taking care of requests of events. If you want to have permission for something, they have to sign for it. It's more more work on paper what they do, and sometimes they get into the area. But there is a big difference how we organized it, and as they do it at this moment in New York. We are more into the community, more connected, more involved, I think. And in there, it's more in general. By having two of them, okay, we have it, you can phone them, you can contact them, but not for the things you can contact our community police officers. Thank you. One more question here, please. Yes. Okay. Oh, sorry, then we have two more questions, but please go ahead. Thank you. My name is Jonathan Meyer. I work as a prosecutor in Sweden ever since 2001. I have another question on the follow-up procedure. What you describe here, I understand, is that you measure outcomes more rather than outputs. I mean, typically in Sweden and in many other police organizations, we measure mostly outputs. It is very difficult to measure outcomes. How did you come about this change of focusing on outcomes, that is crime level, safety in the community, rather than arrest rates, number of crimes detected, etc., which is not very relevant if we want to prevent crime. It's actually counterproductive. I think it's sometimes things are difficult to explain. This is the philosophy of community policing, to pay attention to other things as we normally pay attention to. Of course, we have a lot of colleagues who pay attention to the objective part, but we expect of our community police officers to pay attention to that subjective part, and that grows in the time. It started in 2000, very slowly it came on, and that measure instrument, for example, since 4 or 5 years we have that measure instrument, and we are the only city in the Netherlands who have it as a dynamic instrument for the citizens to show it to the community, all the numbers. So it's also developing in the Netherlands too. And you're a prosecutor, as you have seen in my presentation, maybe you have seen also in the fourth or fifth slide, that our community police officers are also assistant prosecutors for some cases, and especially focused on domestic violence. But that's another issue. Maybe we can discuss about this later. Okay, we have one more question here now, and then we have to continue. I don't quite understand. Have you diminished the number of crimes in Amsterdam in these areas or not? Yeah. It decreased. How much? We talked about New York, about their 80% decrease or something. No, that was not that much in Amsterdam, no. Because you can't compare New York with Amsterdam. But what you see is with the general numbers of crime, they decrease in the years with, I have not exactly the numbers, but it increased, and after a couple of years it became stable. And that is what the current situation. It's not coming up, it's not getting down at this moment. It's stable, the situation. And it's difficult to get some numbers down. So we have time for some more questions later, but right now I want my colleague Karl-Åke Pettersson to come up on the stage and make some comments on this. So thank you for your presentation for so far, and
Karl-Åke, kan du ska få såna här lurar på dig också. Ska vi be Karl-Åke reflektera lite över det han har hört och sätta in det i ett sammanhang också och beskriva innehållet i det här nationella brottsförebyggande programmet. Och därefter ska vi få en kommentar från bland annat då Mats Galvenius från VD på Larmtjänst. Ska vi avsluta med en debatt här, diskussion, och se om vi kan hitta några politiska motsättningar, för det gillar vi, om vi kan hitta dem i alla fall, mellan riksdagsledamöterna Anna Wallén, socialdemokrat, och Eva Thalén Finné, moderat. Men först, Karl-Åke, några reflektioner, och det är väl lika bra vi tar det här på svenska, utifrån Marcels presentation. Okej. Ja, vi tar det på svenska, sen finns ju Marcel kvar. Han finns kvar ikväll, och han finns kvar imorgon förmiddag också, mm. Så att om någon vill träffa honom. Vi har ju träffat honom och ni såg hans presentation. Vi har studerat det som heter community policing, som Marcel sa, började i Chicago. Över hela världen egentligen. Och vi har sett alla olika slags community policing som man kan jobba med. Vi vet att de stora organisationerna, om vi går till FN och OSSE och EU, alla de förordar alltså det sättet att jobba i gränsytan mellan lokalsamhället och polisen. Community police. Det kan se lite olika ut, precis som Marcel sa. Men grundfilosofin är att man måste få ihop det här på ett sätt så att man skapar tröst, höll jag på att säga, att man litar på varandra mellan de här två viktiga institutionerna. Så polisen är en oerhört viktig, desto mer problem man har sett, desto mer man har varit i krig och annat, så ser man att en fungerande polis i lokalsamhället är ju liksom, det är den räddningsplanka som finns i många stycken. Det tror jag inte ofta vi har förstått i vårt land, för att vi fortfarande är så väl rustade. Det är ett så bra land att bo i. Man förstår egentligen inte vikten av att ha en fungerande polis. Och därför så tror jag också det har bidragit till att vi har fått kommuner som är polisfria. Så man tror att man kan ha det så. Det har varit alltså mycket svårt att förklara de här bitarna i ett sånt här land som Sverige. Vi har gjort många försök, och John beskrev ju här på förmiddagen, jag själv var med under många år, där vi försökte utveckla det här sättet, de här gränsytorna, men det var ingenting egentligen som vi fick att fungera. Och det är vi väl ganska överens om idag. Förr bråkade vi bara hela tiden om det här, men idag verkar inte som så många bråkar längre, utan man börjar förstå att det blev inte så mycket av det. Och vi går ju ofta i Tryggare Sverige tillbaka, jag tyckte jag ser några blå människor här. Va? Den här Allas vårt ansvar som skrevs på 90-talet, som togs fram av en socialdemokratisk regering, eller om det var tvärtom, och sen fullföljdes av en borgerlig regering. Där man var konsensus om egentligen hur vi ska ha det i vårt land. Det står här. Här står allt, och det är egentligen samma teorier. Det bygger på det egentligen som Marcel sa. De teorier som finns i kriminologin. Men vi har haft mycket, mycket svårt att omsätta det här från teori till praktik. Och vi, stiftelsen, vi har ju sett det här hela tiden vi har jobbat. Svårigheterna för polisen att komma till. Och så mycket tyckande och så mycket bråk som det har varit om de här sakerna. Och det har egentligen aldrig blivit någonting. Det skriver vi i det här programmet som vi besätter. Trots alltså att det här måste vi ha. Vi måste ha det. Och Magnus beskrev ju också, vi fick på förmiddagen beskrivning om det helt nya Sverige lite grann. Där alltså det är enorma utmaningar nu som vi står inför. Eftersom vi ser alltså att den organiserade brottsligheten, tung kriminalitet, växer fram på många ställen. Och som rikspolischefen säger, den organiserade brottsligheten kommer för att stanna, säger han. Rikskriminalchefen säger att det är ett av de största hoten mot oss allihop. Chefen för Ekobrottsmyndigheten säger att det finns så mycket som helst att göra åt det här. Alltså så ser hotbilderna ut. Det är polissidan, svårt att. Och sen plötsligt så kom då polisorganisationsutredningen som sa att utan några beräkningar eller bedömningar så skulle man centralisera allt det här. Och ni vet ju att vi har varit dead against från början mot det. Vi sa att vi tycker vi skulle gått igenom hela det här egentligen. Vilken sorts polis behöver ett land som är. Och egentligen vilken sorts law enforcement, hur ska hela det här se ut, de som är med och jobbar och försöker bygga det goda samhället. Och hur ska det se ut? Men det fick vi inte, och vi var och diskuterade, Magnus och jag, i Almedalen här för
på onsdagen för 4-5 år sedan när de här direktiven kom till, då sa vi, hur kunde det bli så här nu då? Att man bara ska liksom säga, nu ska vi centralisera. De sista dagarna här nu så har vi fått en beskrivning från polisorganisationskommittén om hur man har tänkt. Och där vi tycker att vi har en enorm förskjutning från det vi hörde från början till det egentligen som Marcel beskriver. Att gränsytan, det är den som ska hanteras där ute mot kommunerna. Och ni vet att vi har inte varit främmande för en kommunal polis heller. Som sköter en del av det som Marcel beskriver. Nu igår fick vi höra intentionerna. Och vi får väl säga, Magnus, ändå att vi tyckte det har gått åt rätt håll. Det får vi väl ändå säga. Där ska vi vara också med. Vi fick höra på förmiddagen av Johan, är han kvar här? Eller? Han kanske är på annat. Alltså som sitter och skissar på just de här frågorna som vi ser nu. Ungefär så här som Marcel beskriver, som vi diskuterar på förmiddagen, att vi måste alltså få till det här. Och vi skriver i vårt program här att nu har vi ett momentum. Alltså, nu måste det göras någonting, för nu får vi en ny polis som kommer ta ett antal år att få på fötter naturligtvis. Men nu finns möjligheten igen att ta nästa steg. Det har varit så svåra år där vi inte har kunnat utveckla någonting av polisen. Men nu kommer det och nu måste vi ta chansen. Skulle du kunna beskriva det här kort och det här brottsförebyggande programmet? Vad är grunden i det? Förmågan har ju varit den röda tråden under den här dagen. Kan du kommentera kort det här med förmågan? Redogör för vad menar vi med förmågan och vad är det för ingredienser i det här programmet innan vi går över och tar en debatt? Ja, vi ser så tydligt att vi har själva varit med i diskussioner om 3000 nya poliser eller några åklagare hit och dit. Men det är aldrig egentligen har vi diskuterat vad är det egentligen som behövs för att vilken förmåga behövs för att slå tillbaka brottslighet. Och ni vet ju när vi diskuterar skyddet här, försvaret av Gotland, så pratar alla om förmåga. Vad måste man ha här ute för att vi ska kunna klara det? Men när det gäller våra frågor, då har det bara varit antalet som vi har pratat om. Och så har vi bråkat om de där antalen och så har de flyttats runt lite. Och så har de alltid varit förfört. För ingen har någon gång definierat vår förmåga. Nu gör vi ett försök här att göra det. Och det innebär att de som ska jobba, om de så är poliser eller om de är brottsförebyggare, brottsoffersamordnare, om de är säkerhetschef och annat, så måste de ha någon slags grundläggande utbildning på det de ska jobba med. Och så att de får kunskap om egentligen lite av det som Marcel pratade om också, teoribildningar och annat. Och med det här så skapar de ju sig kompetens. De börjar fatta egentligen vad det är de ska jobba med. Men samtidigt så går det inte att bekämpa det om det inte finns tillräckliga resurser. Om det behövs två sådana här människor för att klara en viss mängd arbete och det bara finns en, så kan man inte ha förmåga. Även om man kanske själv tycker det. Att det är inte så dumt. Men vi tycker inte det, utan vi tycker man ska räkna på det. Sen måste man ju ha en vettig organisation i kommunerna där man får in hela det här sättet att se hur vi ska förebygga brott. Och det måste finnas en kultur på den här arbetsplatsen och ledning och chefer som drar åt rätt håll och vill göra det här. För har vi inte det, så det är klart, det är ingen idé, så sa vi på förmiddag, tryggare i Sverige år efter år kritisera polisen eller kommunala brottsförbud. Om det inte finns en rimlig möjlighet för dem att göra det här jobbet som vi vill. Det försöker vi då beskriva här. Och den sista punkten som vi har tagit upp här egentligen, det är att okej, om man inte själv har resurser i sin kommun så kanske man kan samverka på något sätt. Där kommer samverkan. Men vi kan ju inte börja som debatten har varit i Sverige sista åren. Att ni löser allting med samverkan. Det kan man inte göra. Det är precis, man har ju vänt på begreppet. Man måste lära sig spela spelet själv lite grann här. Och sen kan vi börja samverka mellan backlinje och mittfält. Det är egentligen det som är grunden till förmågan. Och vi är självkritiska här också, att man har inte själv riktigt förstått det här. Och beräkningarna då, en kommun, vi pratade tidigare här om en kommun med 30 000 invånare. Om man pratar om förmåga, den delen av förmågan som rör resurser. Hur många kan man då utgå från att en kommun i storleksordningen 30 000, hur många poliser ska en sån kommun ha då, som jobbar med brottsförebyggande frågor? Hur många kommunala brottsförebyggare ska det finnas? Och hur många kommunala brottsofferstödjare ska det finnas för att de ska kunna ha sägas förmågan när det gäller i varje fall numerären för att göra sitt jobb?
Och vi har räknat lite grann på det här, och vi var med och räknade på det här redan på 90-talet när det gällde poliser, hur mycket poliser kan orkar man, mycket människor orkar en ensam polis egentligen hantera. Och vi har ju hamnat ungefär i det som Marcel säger. Vi tror att det måste finnas en lokal polis i varje område som har 5000 invånare. Och hur mycket innebär det då? Hur många lokala poliser med tydligt och klart brottsförebyggande uppdrag ska det då finnas i Sverige totalt? Ja, vi hoppas vi har räknat rätt, med 10 miljoner invånare så skulle det behövas 2000 sådana här. Mm. 2000 sådana här ungefär som Marcel beskriver av kårens, jag ska inte säga kåren, av den samlade 20 000 eller vad det blir. Kanske blir fler efterhand. Det är säkert jättebra, men vi säger att 10% skulle man kunna garantera att det går till sånt här arbete ute i kommunerna. Ja. Och räcker det då att polisen tillsätter de här 2000? Jag tror att det skulle vara en jättebra, intressant start att kunna säga att kommunalråden, för det är de egentligen vi också är ute efter i nästa steg, att kommunerna sen måste jobba med de här frågorna. Om polisen, den statliga, kunde hålla de här 2000 av de här 20 000, så skulle det bli jättelyft. Och vi har ju sett när vi studerar, jag har studerat där över hela världen kan jag säga, community policing, men den modell det här som beskrivs tycker vi är jätteintressant faktiskt att se det du har beskrivit. Och eftersom Marcel också har stor erfarenhet att själv utbilda över hela världen, du har alltså ett förhållningssätt där som inte så många har och säger att det här är inte så bra. Så 2000 kvalificerade poliser som jobbar med tydligt brottsförebyggande uppdrag. Ja, med ett eget områdesansvar alltså. För 5000 invånare. Ja, det tror vi att det skulle kunna vara någonting vi måste börja fundera. Kan du säga någonting lite kort om det kommunala då? Hur kommunerna måste matcha och stå upp mot det här för att det ska bli verklighet? Vi har ju idag presenterat en utredning hur kommunerna sköter sitt brottsförebyggande arbete och sitt brottsofferstöd. Ja, tyvärr är det nedslående. Här måste kommunerna skärpa sig. Det finns ingen väg, det finns bara en väg framåt här. Det funkar inte, trots hörni, det här som är jättebra, det bidde inte så mycket. Sen skrev, och jag ser väl han, en författaren kanske står där. Kommer du ihåg, du skrev den här lokal organiserad brottsligheten, handbok och motåtgärder. Där står han som en tidigare. Det här är en bibel hörni, som vi måste jobba med framöver, och när vi testar Sverige så är det många som inte ens en gång har sett den här. Där ni har gjort ett fantastiskt försök att tala om vad egentligen det här handlar om. Den hotbild vi ser som vi beskriver nu med den grova organiserade brottsligheten som Magnus sa, den har ni, under egentligen det var väl du som var redaktör, beskrivit vad kommunerna måste göra. Och så när vi frågar kommunerna nu så är det ingen som har läst det här. Om jag överdriver lite då. Det här säger vi nu, att nu är det dags att ta upp de här punkterna och börja jobba med det här. Men en relevant fråga då avslutningsvis, Karl-Åke, innan vi släpper in andra, det är ju, okej, en ny organisation med 2000 kvalificerade poliser med ett brottsförebyggande uppdrag, 2000 kommunala brottsförebyggare och 2000 kommunala brottsofferstödjare, 6000 personer alltså. Är det här realistiskt, att försvarbart, realistiskt, kostnadsmässigt? Det måste ju kosta 5-6 miljarder att finansiera de här 6000 tjänsterna. Ja, men det, jag träffade rikspolischefen igår, han sa att jag inte kunde räkna och allt det där. Va? Pengarna finns inte. Pengarna finns så mycket som helst. Här har ni grunden till våra beräkningar. Den heter Gatuvåldets ekonomi, ett kommunalt perspektiv, hörni. Den här kom för ett par år sedan, där man har räknat att det kostar kanske hundratals miljarder gatuvåldet. Mm. Inte ens Tryggare Sverige orkade ta tag i det här. Det finns inte någon som har jobbat med de här delarna här, där hela finansieringen ligger klar. Med den organisation som vi skissar på så kan vi börja ta tag i de här frågorna, de här bitarna. Här finns hela ekonomin. Jag tittar lite på våra politiker. Här finns alltihopa. Det var bara att ingen orkar ta i det. Det är för komplext. Och det beskriver även då Skandias idéer för livet och stiftelsen då Akta huvudet som gjorde det. Så jag skäms lite också att inte Magnus och jag, vi tillsammans liksom rök tag i det här. Vi hade ju en som jobbar där och hon sitter där. Jag vågar inte släppa in henne för då tappar vi ordet helt. Ja, hon tar över allting. Mm. Här finns hela finansieringen, det sa jag till rikspolischefen. Okej, så att med andra ord,
ni förstår. Ryggradsmässigt säger man det är orealistiskt. 5-6 miljarder, pengarna finns inte. Men som Johan Dixelius från polisamordningen själv sa i morse, frågan är inte om vi har råd att göra det här, utan frågan är ju snarare har vi råd att låta bli. Och framförallt är det väl så, det är ju inte vi som sitter på bevisvärdet, utan det är ju de som står för det gamla som har visat sig inte fungera som får stå upp för det. Med det så ska vi be Mats Gavrenström, vd på Larmtjänst, komma upp. Du får en mikrofon på dig, och medan du får en mikrofon på dig så Johanna, nej, låt det vara öppet där, men du kan be dem flytta lite på sig. Ja, så ska vi be Mats att kommentera de resultat vi har presenterat när det gäller brottsligheten. Är du förvånad över hur det ser ut? Nej, inte alls. Jag kan bara säga några ord om att jag representerar en Larmtjänst som är en organisation som finansieras av den svenska försäkringsbranschen och för att motverka försäkringsrelaterad brottslighet. Vi är en icke-vinstdrivande organisation, kan jag säga. Och Magnus har som sagt bett mig att läsa igenom ert förslag till handlingsprogram och komma med reflektioner från vår horisont. Och man kan ju fråga sig, varför är försäkringsbranschen intresserad av det här? Ja, det är ju så att rån, stölder, bedrägerier, överfall, våld, ja, det kostar den svenska försäkringsbranschen 6-8 miljarder kronor årligen. Så vi har ju ett ganska stort finansiellt intresse i det här. Och det är självklart så att vi tycker att brottsförebyggande arbete är oerhört viktigt. Så min korta version efter att ha läst det här handlingsprogrammet är, ja, jag ställer upp på alltihopa. Ingen skulle bli gladare än jag om det genomfördes. Men. Jag kände att det fanns ett men där. Det blir tråkigt om jag säger bara det. Ja. Nej, lite djupare kan jag säga att det jag framförallt stödjer, det är att det behövs mer resurser till brottsförebyggande arbete. Lokal förankring. Skolans roll som ni lyfter fram tycker jag är oerhört viktig, för det är där vi kan förhindra nyrekrytering till de kriminella nätverken. Att stärka kommunernas och polisens förmåga, er listning av förmågorna, tycker jag är oerhört intressant, och det är väldigt relevant här. Stärkt stöd till brottsoffer, absolut. Och jag tror också att det skulle bli samhällsekonomiskt lönsamt att genomföra det, så långt håller jag med er. Sen tror jag också att det är svårt att hitta finansieringen, för man måste ju i alla fall initialt hitta någon form av skattefinansiering för de här 6 miljarderna. Och då är frågan, ja, är det ett resurstillskott eller är det en omfördelning? Har vi råd att låta bli det? Långsiktigt tror jag inte det, därför att vi ser från försäkringsbranschens sida att den organiserade brottsligheten, den breder ut sig och den kostar allt mer. Och det är olika typer av organiserad brottslighet, det vill jag väldigt gärna lyfta fram. Vi har de lokala kriminella, eller småkriminella kan vi säga, som sysslar med skadegörelser, bilbränder och annat. Här skulle det här vara väldigt effektivt, tror jag. Sen har vi mer grövre organiserade kriminella nätverk som sysslar med exempelvis grova bedrägerier. Lite mer tveksamt om det här, hur effektivt det här skulle vara. Och sen har vi en tredje grupp med organiserad brottslighet, och det är den gränsöverskridande organiserade brottsligheten. Den är ett jätteproblem för försäkringsbranschen. Det är de som stjäl lyxbilar, båtmotorer, gör bostadsinbrott i väldigt stor utsträckning. Där tror jag inte att det här skulle hjälpa så mycket. Och då är jag lite rädd för att om man lägger alla de här resurserna initialt på det här, att man minskar resurser som går till, ska säga, att utreda och klara upp brott. För det är minst lika viktigt och kanske viktigare just för den typen av brottslighet. Så jag tror att man måste jobba brett, både med brottsförebyggande men också med effektiviteten att utreda, klara upp brott och sanktionerna. Medan Peter mickar på Anna och Eva så får Karl-Åke en replik där. Det var ju inte, man kan väl säga apropå kostnaden, mycket av de här människorna finns ju redan i systemen. Va? Det gäller ju att organisera dem lite annorlunda bra, så att
att göra det här kostar inte 6 miljarder initialt, för många av dem finns ju redan, så det är både hos polisen och i kommunerna. Så det tror jag inte, det borde gå att hantera. Så att, nej, det är väl egentligen den kommentaren. Sen kan man ju säga att en riktigt grov organiserad brottslighet så är gränsöverskridande. Det är klart att den måste ju jobba med mycket, den måste ju motarbetas med mycket central polisverksamhet och centralisera. Vi pratar ju nu om det här som är ute i kommunerna, där även, och det tycker vi är klokt, va, att polisorganisationskommittén, de har skickat ut också frågorna för om grov brottslighet ut i kommunerna. För ni vet att all organiserad brottslighet förekommer i kommunerna. Det finns inte någon kommun, de lever inte i någon särskild, de finns i varje kommun. Det skriver vi om här. Det är det man måste fatta. Så att det finns kommunföreträdare säger, vi har inte sånt där. De finns där. Det är det vi säger i våra behandlingsplan. Ja, Eva Thalén Finné, har vi råd att inte försöka arbeta på ett nytt sätt för att minska brottsligheten och öka tryggheten? Nu ska vi säga att vare sig du eller Anna haft möjlighet att titta på de här, så att jag förstår att ni inte kan ge er in i detalj i diskussionen, men på ett övergripande plan, har vi råd att inte göra och tänka nytt? För det gamla har ju inte fungerat. Nej, det tror jag absolut inte. Och det tycker jag har också hört genomförandekommitténs grundslag i hur den framtida polisen ska arbeta, som då ligger också i linje med vad man sa i polisorganisationsutredningen, det vill säga att det ska utgå från det lokala. Och för mig så är ju det här lokala, och om man bara tar polisens del, om vi idag har 20 000 poliser, så har jag väldigt svårt att förstå att vi inte skulle kunna premiera arbetet och se till att 2000 av dem faktiskt jobbar på det här för mig smarta sättet. Och jag vet ju att det finns kommuner idag som är oerhört aktiva, från kommunalråd, för ofta behöver det ju vara på kommunstyrelseordförandenivå för att man ska få det här att funka på ett bra sätt, som jobbar då oerhört centralt ihop med kommunens polis, som man får kalla det för det då. Och jag tror att det är grunden. Anna? Det var någon tidigare i debatten som sa att det varit väldigt mycket fokus på antal, och så har det faktiskt varit sedan regeringen tillträdde 2006, att man har ju bara diskuterat hur många poliser vi ska ha, inte riktigt hur man ska jobba för att kunna bekämpa brott och hur man ska kunna jobba för att förebygga brott och annat. Och sedan 2006 så har ju antalet poliser ökat från ungefär 17 500 till 20 000 poliser, men ändå så klarar man ju upp, alltså färre personer klarade brott är det ju idag än vad det var 2006. Så jag tror absolut att man kan göra väldigt mycket inom det polisiära arbetet idag för att bli mer effektiv. Och det är klart, vi måste jobba förebyggande. Och det jag kan känna idag när man är ute och besöker olika kommuner, att det skiljer sig väldigt mycket åt hur man arbetar förebyggande och vilken status det har inom de olika poliskårerna. Så jag har varit väldigt glad här innan jag hörde från Amsterdam att det här är ett väldigt attraktivt arbete. Att det är så många som söker varje tjänst. Och det är så vi måste göra i Sverige också, få upp statusen på det här väldigt, väldigt viktiga arbete. Men det är klart att vi måste göra det här. Vi kan ju inte sitta och vänta på att på mer pengar och så vidare. Utan det är klart att vi måste agera. Mats, känner du igen den beskrivning Anna ger, att det är olika polismyndigheter? Det ni ser olika kommuner utifrån ditt perspektiv? Absolut, det gör vi. Och det varierar väldigt mycket över landet. Där tror vi i och för sig då att den nya polisorganisationen är ett steg i rätt riktning. Sen skulle jag vilja lyfta fram en annan sak, och det är att vikten av att också involvera näringslivet i den här samverkan mot i brottsförebyggande arbetet. Vi inom försäkringsbranschen, vi besitter väldigt mycket kunskap om tillvägagångssätt, brottstyper, till och med om individuella nätverk. Och här finns det ett behov av att föra ut och få ha en dialog med det här även med polisen. Och det tror jag det finns andra branscher som också, svensk handel och andra, som verkligen är intresserade av att ha ett bredare och djupare samarbete. Har vi varit dåliga hittills på att involvera näringslivet i det här arbetet alltså? Jag tycker inte att det har gjorts i tillräcklig grad. Mm. Mm. Från ord till handling. Ni båda, både Moderaterna och Socialdemokraterna, har varit med och tagit fram det här alldeles utmärkta programmet
som heter Allas vårt ansvar, som alltså kom 1996. Det är bra i grunden, men det har varit svårt att gå från ord till handling. Hur kommer det sig att vi inte har kommit längre? Jag tänker på den kartläggning vi har redovisat idag, där ytterst få, om man ska vara helt ärlig, av Sveriges 290 kommuner jobbar på ett strukturerat sätt, jobbar där förmågan finns i kommunerna med de här viktiga frågorna där det har rått politisk konsensus. Eva? Det är lite svårt att säga. Jag tror kanske att ett skäl har varit att vi gjorde en närpolisreform och sen försvann alla poliserna. Det har varit väldigt många som byter jobb, så att man har inte kvar de lokala polismännen eller kvinnorna då, som man också kanske har börjat bygga upp kontakter med. Så att, men jag tror att väldigt mycket var att närpolisreformen gick ju helt i stå och egentligen försvann. Det tror jag är ett skäl. Och sen så tror jag att i vissa kommuner så har man inte sett kanske behovet av att jobba aktivt med de här frågorna. Jag vet, för några år sedan fick vi en ny kommunstyrelseordförande i min kommun, och för honom var det här en av liksom ödesfrågorna. Man ska vara trygg när man bor i sin kommun. Så han drog igång ett oerhört aktivt arbete där man också har med hela näringslivet i kommunen, den lokala polisen, man var som en spindel i nätet. Och jag tror att det måste finnas någon som har det här brinnande intresset. Det kan hända att vi behöver ha ett tydligare lagstöd för de här delarna. Det kan jag inte svara på i dagsläget. Men jag tror att det rann lite ut i sanden, för närpolisreformen försvann, poliser försvann. Alltså, helt plötsligt hade man ju mest vakanta poliser på de lokala polisstationerna. Det blir inte mycket lokalarbete. Men som jag sa tidigare så spretar det ju väldigt mycket i de olika kommunerna. Och det jag kan tycka är att vi måste bli bättre på att lyfta goda exempel där det verkligen fungerar, där man samverkar med skola, med näringsliv och annat för att förhindra att brott begås. Och sen är det också så att när man är riksdagspolitiker så ska man ju inte säga åt kommunerna att så här ska ni göra. Och ja, jag tror det var igår jag hade en diskussion om kvinnojourerna och dess finansiering, där kommunerna har en skyldighet, men det finns någon som hävdar att men i min kommun så är det ingen kvinna som blir slagen, så då ska inte vi vara med och finansiera det. Så det finns ju, ibland tycker jag att vi behöver vara lite tuffare, men också samverka. Men vi har ju några konkreta förslag nationellt då från Socialdemokraterna i riksdagen, att vi vill ha en nationell samordnare när det gäller det brottsförebyggande arbetet som just hjälper till med det lokala och regionala arbetet och verkligen är den här spindeln i nätet nationellt och kan dela med sig av goda exempel och så vidare. Men sen vill vi också ha obligatoriska samverkansavtal i alla kommuner tillsammans med polisen. Vi ser att det behövs. Jag har själv varit med på sånt där uppstartsmöte för ett lokalt brottsförebyggande råd, och då var man där med kommuner och poliser och mer att vi är tvungna att ha det här. Vad gör vi? Ska vi bjuda in den här kaféägaren och vara med? Och vad ska vi göra? Man visste inte. Man famlar och fumlar. Ja, precis. Och det är inte kommunerna och det är fel heller, utan vi kan göra mycket, mycket mera utan att det skulle kosta massa pengar också. Marcel, you have listened to this discussion and I guess you understood everything. Yeah. But can you give us some advice? Because, you know, the crime rate is increasing, at least when it comes to the gangs. And so, what can you give us for advice from your perspective? If I compare it with other projects in other countries, I always give the same advice, that if you want to start with a principle like this, with the concept like community policing, start small. This is the first tip, first advice. What I've done in Turkey, in South Africa, we started in four areas, four completely different areas, an upper class area, poor area, and something in between. And slowly it will raise, and the people will convince that community policing will give the benefits to the community, but start small. If you want to roll this out in one time in one police organization, you will fail. Out of a police perspective, of course. Yeah. Mm-hmm.
Och då kan vi säga det, jag vet inte om vi har någon från polisorganisationskommittén här, men ja, men det har vi. Genomförandekommittén. Om du tar en mikrofon så kan väl du faktiskt svara upp mot det här. För det är ju faktiskt så att ni lanserar en pilot i dagarna här nu, just utifrån det här perspektivet. Du kan väl presentera det sen. Ja, John Josefsson, genomförandekommittén. Jag har inte förberett någonting här, men absolut. Vi lanserar ju en ny inriktning på en styrningsmodell för polisen där vi tittar på de lokala målen blir en tyngdpunkt och där vi också använder ordet medborgarlöften som ska bygga på polisens åtagande gentemot medborgarna. Tydligt formulerade lokala mål. Och ni har ju också då en pilot i ett antal kommuner. Precis. Nya polismyndigheten kommer att stå 7 regioner och vi kommer köra igång här under hösten med att testa den här modellen. Lite som Marcel sa, startsmålet. Vi testar den här modellen på 7 olika ställen. Kan du nämna vilka de är? Ja, det är Lund, det är Angered i Göteborg, det är Oxelösund, Nyköping, vi har Södertälje, Nykvarn, vi har Piteå, Arvidsjaur och sen så har vi Sandviken. Sandviken och norra Värmland som är liksom en grupp kommuner. Ja. So, we have actually listened to your advice in this point of view. I have another advice. Announcement is that community policing, if I compare it to the Dutch situation, it's a long-term process. If you expect results, and some of our politicians in the Netherlands and some of our police chiefs, they wanted to see results after half a year or after 1 year, and that's impossible. That's impossible. I was expecting a question out of the audience about, because I've mentioned something about livability, safety and peace, but there came no question about peace. I was forgotten to tell you something about peace, because if you see the best results of community policing in the Netherlands, in Amsterdam, I go back to the situation of 2012, when you had in your country the riots with immigrants. We had riots with immigrants in all the capital cities in Europe, almost, except in Amsterdam. And we did some research about this. How is it possible that the rest of Europe is on fire and it's not happening in Amsterdam? Of course, some elements copied the behavior of their friends in other capital cities, but it was a very, very small number. And we found out that because we are our position in the neighborhood, our information position also makes it that we were able to avoid problems you had in Stockholm and we had in Paris and Madrid and so on and so on. So this is, if I have to announce one result, I think one of the biggest results of community policing after a couple of years, of course. Långsiktigt arbete, vi tar med oss det. Nu tappar jag bort mig. Jag tänkte koppla in Karl-Åke. Jo, för vi pratar ju mycket traditionellt sett också, vilket framkommer i den kartläggning vi har gjort av det brottsförebyggande arbetet i Sveriges 290 kommuner, att det lätt blir en slagsida på så kallad social prevention, vilket förstås är oerhört viktigt och en grundsten. Men där har vi också komplikationer och kan du säga någonting om det här programmet, brottsförebyggande programmet utifrån perspektivet social kontra situationell prevention? Vi har ju sett mycket att lokala brottsförebyggare, de kommer från den bakgrunden med social prevention och de jobbar gärna, de har ofta så lösa tyglar när man jobbar, man jobbar med det man vill och då fortsätter man att jobba med social prevention. När egentligen framgångsfaktorn i många stycken är situationell brottsprevention. Och det är det vi förespråkar här i det här programmet. Och det är väl antagligen så att den sociala preventionen blir mindre, den biter mindre och mindre i det nya svenska samhället vi ser. Vad menar du med det? Nej, men jag tänkte förr när jag växte upp då börjar man ju liksom då börjar man i skolan höll jag på att säga. Och så gick man igenom Konsum och köpte soppan på IC och allt det där liksom. Det var ju så vi fostrade svenska folket för att man skulle hålla sig ifrån brott. Va? Det där
så är det ju. Men idag är det ett nytt samhälle. När folk kommer hit, bara ungefär som du hör med Marcel. Det är klart att den kan ju inte bita likadant. Vi får ju vuxna människor som kommer hit nu, va? Med arbetskraftsinvandring och annat. Och det är klart att de här, vi kan inte prata lika mycket om social prevention. Och därför tror vi att den här situationella preventionen som vi förespråkar, den måste alltså börja användas på allvar. Det är alltså verktyg som finns, som bara ligger oanvända i verktygslådan. Den situationella preventionen är viktig, den sociala preventionen är viktig, men som Karl-Åke säger, den kanske inte biter lika hårt fullt ut eftersom vi har ett nytt Sverige även i den meningen. Ja. Vi ska be att Eva och Anna avslutningsvis pekar ut, det är ju trots allt en valrörelse nu, så att nu får ni chansen att övertyga de här 50 väljarna i alla fall om er förträfflighet. Varsågod Eva. Tack för det. Vi har ju sen 2006 så har vi gjort en av de största satsningarna på rättsväsendet som man har gjort i modern tid. Och vi har då fått fler poliser men också mer resurser till övriga delar av rättsväsendet. Nu är det ju självklart så att precis som flera har sagt att bara ett nummer spelar ingen roll. Utan jag tror att den nya polisorganisationen som ju sjösätts nu 1 januari 2015 är oerhört viktig för att vi ska få en effektivare polis. Och i det ligger ju det här med det lokala polisarbetet med medborgarlöften som man nu säger, men från genomförandekommittén som jag tycker är oerhört spännande, för man måste utgå från det lokala samhället och det lokala samhället är grunden. För självklart är det brottsförebyggande arbetet vi måste hela tiden prioritera. Grunden för ett samhälle är självklart att man växer upp och lever där det inte förekommer brott. Nu blir det lite en utopi, men det är hela tiden dit vi måste sikta. När det sker brott så ska det också utredas och ge tydliga signaler om, eller tydliga straff att man inte ska göra det här, och vi ska ha bra kriminalvård. Men grunden måste vara det brottsförebyggande arbetet, och det gör man naturligtvis i det kommunala världen. Det är skola, det är fritid, och sen är det självklart att man får ett jobb. Eva, vi är ju opolitiska, men en berättigad fråga tycker jag i sammanhanget ändå är att vi kanske inte riktigt upplever att det har varit ett fokus under de senaste 8 åren på det lokala brottsförebyggande arbetet. Kan vi ta det som ett löfte att om alliansen kommer till makten att man faktiskt lyfter det lokala brottsförebyggande perspektivet på ett annat sätt? Ja, jag håller inte riktigt med dig då, men okej. Okay. Det beror väl kanske på var man bor också och hur tydligt det här lokala arbetet har varit. Men jag tror att det är A och O. Alltså, det lokala samhället är där man lever. Och till och med de grova brottslingarna bor ju någonstans som du var inne på. Så att det är där man måste ha det arbetet. Anna, vad har Socialdemokraterna komma med för att öka statusen på det brottsförebyggande arbetet och ta nästa steg? Jag skulle börja med att säga att röstfiske, det är väl den värsta sidan med att vara politiker. Ja, men nu har du chansen. Fiska på. Jag tror att alla ni som sitter där har en ganska bra uppfattning vilka ni stöder. Och det jag tycker är viktigt också när man väljer val och parti, att man inte bara utgår från en fråga och från sin verklighet man befinner sig i just nu. Man måste se lite bredare perspektiv. Så. Men grunden för det brottsförebyggande arbetet skulle jag vilja säga är en bra välfärd. Och det här skiljer en bra välfärd som finns till för alla. Alltså ett jämlikt Sverige där de sociala och ekonomiska klyftorna är så små som möjligt. Och vi har sett att klyftorna har ökat, ojämlikheten har ökat sedan 2006. Vilket beror på att man har sänkt skatten, vilket har gynnat dem med höga inkomster. Och det är klart att det här påverkar också när det gäller att man kan falla in i brottslighet, framförallt när det gäller unga personer som inte ser någon tro på framtiden överhuvudtaget. Men det jag skulle vilja säga kort vad vi vill göra, det är det man ska prata inte om och prata om andras misslyckanden. Men vi vill ju införa, vi pratar om den grova organiserade brottsligheten, vi hann inte beröra det så himla mycket, men vi vill ju ha någon form av spjutspetskompetens som finns nationellt. Och när vi har pratat med Rikskrim bland annat, när man säger att vi har inte möjligheten, vi är alldeles för få som jobbar med de här frågorna som är så pass avgörande, som Bengt Svensson själv säger, att det här är en ny typ av brottslighet som är här för att stanna, och det måste vi också kunna möta såklart lokalt, men också ha en riktigt bra kompetens nationellt. Så
Sen får jag säga en sak till, hinner jag det eller? Det jag skulle vilja säga också, vi har inte pratat så mycket om brottsoffer, men jag jobbar ju väldigt mycket med brottsofferfrågor och mycket med kvinnor som utsätts för olika typer av sexualbrott. Och någonting som vi har drivit på, det är ju en översyn av den våldtäktslagstiftningen som vi har idag. Det är ungefär 6000 anmälda våldtäkter per år, varav ungefär 200 fällande domar. Vi har ju gått fram med ett förslag där vi ska granska och se över vad är problemet. Och det här har regeringen lovat att leverera direktiv i våras, så det är ännu inte kommit någonting. Så det kanske Eva Thalén också kan svara på, vad händer med översynen av våldtäktslagstiftningen? Var lite skruv om uppenivå där på slutet. Men i och med att jag var lite hårdare mot er, vad måste jag vara hård mot er också? Såklart. Är det inte oerhört förenklat att bara prata välfärd som framgångsfaktor när det gäller att minska brottsligheten? Jag menar, ni har ju ändå varit i makten nästan 50 år i Sverige. Under de decennierna så har ju välfärden ökat dramatiskt, så även brottsligheten. Är det inte lite naivt att prata välfärdsfrågor när det handlar om att minska brottsligheten? Ja, men när vi satt i makten 2006, då begicks det ju ingen typ av brott. Nej. Det var det jag ville säga. Ja. Nej, såklart. Men det jag känner att vi har varit inne, jag har lagt många andra konkreta förslag här. Men jag har inte nämnt någonting. Jag tycker också att välfärdsfrågorna spelar in. Men det är såklart att det fanns ojämlikheter i samhället även när Socialdemokraterna satt i makten. Och det är inte helt enkelt att minska klassklyftorna idag. Så det jag säger är att skulle vi vinna valet i höst, så skulle inte det hända på en gång, kanske aldrig kommer hända heller. Men jag vill ändå lyfta fram det att vi måste ändå sträva efter att minska de sociala och ekonomiska klyftorna, och det är en del av det brottsförebyggande arbetet. Men så innan var jag inne på andra konkreta förslag. Mats, vad tog du med dig från den här debatten? Ja, det jag framförallt skulle vilja framföra är att brottsförebyggande arbete är all ära, men det får inte ta resurser från polisens förmåga att utreda och klara upp brott. För den låga uppklarande procenten vi har på framförallt egendomsbrott och bedrägeribrott är i sig ett jätteproblem som attraherar ny brottslighet. Så det får inte gå ut över det. Men Mats, det måste ju vara bättre att brotten överhuvudtaget inte sker än att faktiskt det finns resurser att utreda dem. Absolut, men vad jag försökte förklara tidigare är att det brottsförebyggande arbetet är otroligt viktigt lokalt och för att undvika nyrekrytering av till de kriminella nätverken. Men har vi väldigt låg uppklarande procent och milda straff, då drar vi också till oss gränsöverskridande vinningskriminalitet. Så den kommer vi inte åt, då drar vi till oss den istället. Så man måste arbeta på båda fronterna. Karl-Åke, kort, för att sen ska vi fråga Marcel. En minut kvar. Men det är väl så att i Sverige, apropå vad Mats säger, så att flytta de här problemen, va, det kallar ju forskarna för svårlösta samhällsproblem, det här vi diskuterar, in och tro att rättsväsendet kan lösa det med en och annan polis eller en och annan åklagare. Alltså det är det vi ska försöka förstå, att det är inte aldrig lösningen. Och det är aldrig lösningen om du ändrar en straffskala från ett år till två år eller något sånt där. Det beror ju alldeles på vilket humör domaren är på den dagen. Så vet man inte vad som blir. Utan hela fokus som är på politiken, men man måste förstå att med situationell brottsbekämpning så kan vi lösa många av de här problemen. Och det är egentligen det vi säger i det här nationella brottsförebyggandeprogrammet. Och här får vi in det jag tycker ni ska fundera på, ordet förmåga. Och vi hör ju av Anna att när hon pratar med Rikskrim så säger Rikskrim, ja, vi har inte förmåga. Mm. Och det är klart, det är ju det vi vet också, va. Och det är ju det som är det allvarliga om vi pratar ur ett rättsstatsperspektiv. För rättsstaten konstitueras ju av att man har förmåga inom detta område. Marcel, any last things to say to us before we finish this debate? Yeah, a lot of things are important, of course, when you wanted to start with community policing, but what we see is that the interaction between police and local government is crucial. Mission, vision by the local government, by the police, I think those are things coming up. And we had the same discussion, I refer a couple of times to the project in South Africa, because they were constantly they saw the benefits of community policing, and but they constantly waiting for I don't know why they were waiting. So I was asking them and I told them, why don't you just do it? And that's what we did 6-7 years ago. We just do it and we started in 4 pilot areas and let's see what happens afterwards. So maybe that's also the best advice in here. If you think about it, maybe just do it and start small. Yeah. Yes, we can. Yes, do it. Yes, we can. Yeah. So before we finish,
här finns en liten idéskrift som man kan låta sig inspireras av med en resereportage som vi har gjort från våra studieresor till New York. Den intresserade kan ta en sån här. De räcker till längre de räcker. Är man intresserade av det nationella brottsförebyggande programmet som vi presenterar idag? Det finns här ett antal exemplar. Tar det slut så ser vi till att ni får på annat sätt. Och vi har även en idébok här. Så tack för att ni kom, men framförallt thank you everyone. Ja, tack. Det var ju snabbt. Får jag dedikerat? Jag kan skriva. Inte för att jag skriver, men jag kan skriva.